Hallå mina vänner, hoppas allt är fett bra med er. Med mig är jag vet inte, jag är vev, alltså ni är vev. Jag vet inte jag hamnar, alltså. Jag lovar, jag var på stranden och skulle, jag vet inte, kan jag hoppa in i min bil eller kan jag skulle parkera min bil, alltså. Sen helt plötsligt är vi i Fight Club eller något. Jag gillar att stå så här. Jag släpper kopplingen lite. Jag vänder för en backe. Jag vet inte, alltså människor är GTA spårar, alltså. Det vi gör då, mina vänner, vi hänger i GTA. Jag hoppas allting är fett bra, vi gör, alltså. Men det är sjukt bra. Det var bättre för en minut sedan innan jag hamnade för vevet, alltså. Och nu går han. Okej. Okay. Chill, nice. Det vi ska göra idag, hörni, är först och främst att säga hallå till Daniel. Gud, det spelar man honom på fett länge, alltså. Han var alltid med GTA, vid svårt. Jag gillar honom, han är riktigt grym. Och sen så ska vi köpa, nej, den ser ju snygg ut, alltså. Vi ska köpa hans bil. Kan inte riktigt hans. Eller är den snygg? Jag vet inte. Den är konst. Eller det var typ snygg, alltså. Men inte 2 miljoner. Spännande. Där. Varför? Hade den kostat 600 000 hade jag nog lätt tyckt om den. Men 2 mille. Den, okej, den behöver vara riktigt bra för att vi ska bli nöjda med den här, alltså. Vi ska köpa överflöd. Imorgon. Den heter imorgon, jag har inte tänkt på det. Den heter ju överflöd imorgon. Sluta. GTA, alltså, vad gör de? Det här namnet överflöd, overflöd, alltså i GTA, det är ju Koenigsegg, är det ju. Överflöd, jag gillar överflöd. Överflöd imorgon är den bilen vi köper nu. Jag vet inte, jag på tal om liksom överflöd imorgon. Jag tänker den här bilen vi kör nu, Zaba. Jag läste jättemånga av era kommentarer från förra videon. Men först och främst betyder Zaba, Zaba betyder groda på jättemånga olika språk. Vilket, jag hade ingen aning, alltså. Men jag menar, får vi kolla på den här så, ja, jag fattar varför. Jag är helt med. Så det är coolt, en sån här cool fakta det droppar liksom. Jag har ingen aning, hur ska jag veta? Så det var coolt att ni kommenterade det. Och sen också så är, tydligen så funkar det typ lite som en tank. Och det är många som kommenterat att antagligen sättet att den svänger på är att den typ bromsar ena sidans däck eller gasar mer på den andra. Ni fattar, för den däcken svänger ju inte på sig. Utan man kör ju Tokyo Drift och det ser bara, det ser ut som att man spelar något så här dåligt mobilspel. Och de typ inte har lagt till så att bilen svänger. Åh, det är 2 bounties här framme. Och de har inte lagt till så att bilen svänger. Ni fattar vad jag menar. Men ja, jag vet inte. Ändå nice, såg den hade en vacka. Wow, jag har inte sagt det ordet på typ 4 år. Det var en av de, den bilen som precis körde förbi var en av de mest populära bilarna för typ 5 år sedan. Jag skojar inte. Är det en till groda fram eller hur? Men vackan var riktigt poppis back in the days, alltså. Den var sjukt poppis. Nu så ser man den aldrig längre. Vilket jag inte vet varför, den kostar ju 240 000 och en schysst bil, men det finns så många bilar i GTA, inte jag. Många bilar som är överflöd, alltså. Kan vi fuska i? Han fuskar i! Han gör ju det! Jag råkar prata så här misstag. Han gör ju det, eller hur? Jag lovar, förra matchen och sen nu igen. Eller är det att den är skottsäker? Nej, min är inte skottsäker. Jag blir pangad direkt, alltså. Nej, alltså det sprutar ju. Eller? Eller? Hoppa in, Agge! Nej, okej, okay, han fuskar inte. Ingen fusk. Han är okej. Okay. Ingen fuskar inte. Okej, skönt. $1000 bounty. Jag höll på. Ja, okay. Jag trodde det skulle bli mer värt det. Det var inte. Vi sköt en stackare som satt och åkte runt i groda liksom. Fick 1000 spänn och jag fiskade en klaga till honom. Ja, vad fiskar jag? Nej, katastrof alltså. Eller fuskjack. Jag vet inte, jag kommer inte ihåg. Okej, okay, vår överflöd är här då. Och jag vet inte, jag tror vi på riktigt ska sälja den här racken. Jag vet inte vad jag ska göra med den. Det var några av er som kommenterade förra videon bara, jag tycker typ den är nice. Men jag vet inte varför, alltså ser ut som jag har kul när jag åker. Okej, det var lite kul att köra runt den. Men det är såhär, jag kommer ju aldrig göra det här igen. Enda anledningen att jag kör runt i den är för att jag säger, jag har haft den senaste när jag kört GTA liksom och kört lite uppdrag. Så den hade varit med då. Jag har inte haft den annars. Men, ja. Okej, okay. Jag tror det är dags. Vad får vi se? Över 1 mille och vi säljer, okej? Okay? Över 1 mille och han är borta. 1,5. Här då. Ha det bra. Det där är nice. Jag tackar bugger. 1,5 kan vi inte klaga på. Eller hur? Hur mycket miljoner har vi nu? Aha, vi ligger fortfarande på minus. Vi köpte överflöden för 2 mille. Jag bara sett den på ett litet klipp idag på Rockstars Instagram. Och sen här. Alltså den är lite stor, eller? Den är lite fyrkantig.
Alltså formen på den är inte jättenice. Det är en tvådörrare såhär sportkupé, men alltså formen är konstig. Jag är inte säker, det ser inte ut som en Koenigsegg. Jag ser inget, jag personligen ser inga liksom. Eller kanske alltså. Det ser inte ut som en, nej. Jag kan inte, jag skulle inte se det där på gatan och bara, ah, wow, en Koenigsegg. Jag vet inte ifall det är någon så här one-off-modell. Jag håller på att köpa den igen. Oh my lord, jag glömde bort att vi har köpt den. Alltså, jag är sjuk. Jag vet. Ge mig en sekund, men vi ska ringa in den här rackaren alltså. Åh, oh, nej, han är tillbaks. Eller? Är han snäll? Jag vet inte. Ja, det där var läskigt alltså. Det där var, jag menar. Nej, jag kan inte låna motorcykel. Den var riktigt cool dock. Men riktigt så här badass motorcykel. Jag gillar den. Sen röda däck och grejer. Jag tror den där motorcykeln som har vapen på sig också. Från Arena War DLC:n. Just det var någon som frågade mig förra videon. De bara, hur kan du ha röda lampor på bilen? Och jag fiskar. Eller så köper man dem i Arena World. Dels i garaget. Alltså, jag tror dock att man måste köpa garaget för att kunna... Det är en elbil! Nej. Den skjuter iväg som en elbil. Eller? Den hade... Wow, vad mycket snabbare än den tunade alltså. Wow, vad mycket snabbare han skår. Jag har ingen chans. Eller? Jag har bättre kurvtagning där. Får jag ge den här kurvan? Okej, där var det. Lite sneaky. Nej, gud, han var snabb. Vad så mycket snabbare var. Men alltså, hallå, är det en elbil? Vänta. Den är ju två avgasrör alltså. Den är ju avgasrör och grejer. Men den... Den känns typ som... Är det en hybridmotor eller? För den lät typ... Den där, eller är det från första gången man... Är den typ upp till... Typ, säg till upp till 30 så är den hel. Alltså, fattar du vad jag menar? Kolla där, den är tyst. Vi satt ju på den helt knappt tyst. Jo. Den låter... Jag vet... Kan vi läsa om det på hemsidan? Den känns som en elbil. Alltså, vad häftigt. Det är i så fall... Electric Super Sports Car. Kolla, det här är det ju. You can read the overflowed your electric dreams turned reality. Men den är en hybridmotor, för den är avgasrör också. Eller sådana Audi-avgasrör på det här. Audi A8 dieselbilen som är så här. Avgasrör är bara så här plast. Så sticker det ut liksom. Det finns jättemånga nya sådana här high-end bilar. Alltså verkligen så här lyxiga Audis liksom. Som har avgasrör som inte är så riktiga. Så här, man bara kollar in i kåpan. Och så är det bara typ så här längst in sitter ett härligt litet rör liksom. Man bara, vad är det här? Ja, jag vet inte, olika anledningar. Men ändå, lite tråkigt när man köpt en bil så här. Över en halv mille liksom. Men det här verkar vara någon sorts hybridracka. För vi har ju elen, men alltså den tickar ju på snabbt nu. Fett kul, jag tycker att det är spännande med nya elbilar i tv-spel alltså. Jag gillar det. Kul att se vad som händer sen i framtiden också med elbilar. Spännande. Hybrid-el-superbilar. Koenigseggen, vi lärde oss häromdagen i Forza-video som kommer imorgon tror jag att det blir, eller övermorgon. Och sen också i3 är bara el, eller hur? Men i8 BMW är också hybrid. Jag tror inte bensinmotorn är inte så stor då. Hur många cylindrar? Jag är inte helt säker varför vanlig motorn sitter i, men alltså just... Hallå? Nej! Vänta. Jag fixar. Nähä, Daniel fixar. Daniel, tack så jättemycket. Han har polis efter... Jag ska bara smita in lite snabbt hit och pimpa den här bilen. Jag bara hör hur skjut tillbaka den. Jag låter bara det vara. Daniel fixar mig för att det inte var som väntade borta. Alltså. Okej, okay, alltså jag vet inte. Jag har inte helt såld på den här bilen än. Alltså. Jag ska vara ärlig med det. Den är inte jättesoft än så länge. Priset för mig, hade den kostat typ 700 000 hade jag bara, wow vad kul. Men den kostar 2 miljoner alltså. För det priset så, okej, lite nice med såhär lite spännande mods. Men för det priset så, jag menar, alltså, det finns ju mycket bättre bilar. Wow. All right. Finns det en stor spoiler så kan vi ju gå full on race car här alltså. Carbon GT Race Setup Mark 5, vänta. Jag chansar, det måste finnas en stor spoiler. Ifall det inte finns en stor spoiler så skippar vi allt, okej? Okay? 15 stycken. Åh oh, ja, nej, usch! Vad är det här för... Vem sätter en spoiler på rutan? Tänk att kolla på den här bilen från sidan, man bara wow, vilken skönhet, vi sätter spoilern där uppe. Okej, okay, det här ser bättre ut, fortfarande ful spoiler men... Det måste finnas en bättre. Det måste... Stora spoilers som är fula, det måste finnas en som är monterad på chassit alltså. Jag ber, snälla. Nej.
Kom igen, Lange, ge den till oss. Jag... Yes, där har vi den. Där har vi den. Ah, rätt så fult dock. Åh, den här bilen är ju ful. Åh, den är ju ful. Man ser det nu alltså. Nu ser man ju hur ful den här bilen är alltså. Nej. Jag vet inte, jag ska försöka rädda det. Vi gör den till en full on el supersport race bil. Det var det som stod i beskrivningen alltså. Jag tänker vi får se hur långt vi kan komma med det. Nice, nice. 25 olika säten och stolar. Vad är det här för sjukt? Jag tackar dock inte nej. Jag ska bara kolla Regina, ja, mässade var, tror hon mässade för att hon skulle dra till gymmet. Så jag bara såg att hon mässade, så jag hoppade inte hon typ så här stod fast utanför och glömt sin nyckel eller någonting. Okej, okay, alltså ärligt talat, alla stolar var rätt feta. Vi kör dem här dock, för de var väldigt små. Syns inte så mycket. Alltså. Så nice. Okej, okay, avgasrören, titanium 4 avgasrör på en elbil alltså. Ja, det är klart. Det är klart. Det stod ingenting om att den var hybrid i annonsen alltså, när jag köpte den, eller hur? Åh, vad fick jag en ful, eller? Jo, den var ful, men jag gillar. Den var så annorlunda. Typ det jag gillar, eller fattar ni vad jag menar? Det är typ det som var nice. Riktigt ful, men det var ändå nice att vara annorlunda alltså. Livery. Okej. Okay. Kolla här som överflöd med ön alltså. Jag antar att, jag tror inte Rockstar marknadsför den som överflöd, utan overflöd. Just för att de orkar inte hålla på och mucka med ön och ön och allt sånt. Alltså. De vill bara låta det vara standardbokstäver. De ska inte blanda in massa konstiga grejer. Blir Y2K all over again liksom. Okej. Okay. You'd be nutty not to, all right. Åh, nej, jag läste inte vad det stod där. Snuskigt alltså. Den här var fet. Den var fet, men det känns som fel bil. Jag hade haft en lite mer passande bil så jag hade lätt kört den här. Alltså. Jag gillar den också. Den var riktigt snygg. Jag tror vi ska bara köra rätt så snygg, typ bra färg. Kolfibertak, vi får det, perfekt. Jag fattar vad jag menar. Skripsen kan vi låta vara. Spoilern har vi fixat redan, sunstrips. Åh, oh, ja, ja, ja. Det finns 19 stycken olika. Nej, vad nice! Nej, hallå, det här gillar jag. Vad gjorde den? Har den alla till någonting här på sidan? Ja, oh, kan vi inte få det också sunstrip, eller? Jo. Okej, okay, globe oiler överflöd. Vi har ju det med kronan, lite så körningsäg feeling. Eller bara kolsvart, nej vi kör det. Sänker vi den. Transmission, allt sånt, wheels. Hade jag inte tackat dit, låt det vara kvar för de rätt feta. Men vi ändrar om dem så vi kan få dem svarta. Grejen är, det går ju att få i stort sett alla fälgar i svart. Alla stockfälgar i svart. Men då måste man gå in i iFruit-appen. Eller det man gör basically är att man man köper ett par billiga fälgar, eller vilka fälgar som helst. Målar om dem svarta. Och sen så går man in i iFruit-appen, right? Och ändrar om till ett par till stockfälgarna. Och då så typ går och får dem i stockfälgarna svart. Eller vilken färg man hade på innan liksom. Så det är soft, men wow, nej, nu var den snygg. Den här bilden ser bra ut alltså. Men det är så jobbigt. Jag orkar inte öppna min telefon, synka det, låta den komma in. Och sen efter det bara, nu kör vi. Jag tror vi kör Classic Color här förresten. Tänk den här är typ rött. Tänk så här, former... Torino Red är starkast, eller hur? Formula Red är snyggare, men Torino Red är starkare. Så kör vi den. Det här blir nice. Nej, det här ser ju bra ut. Alltså, det är bara jag. Varför tycker jag om den här bilen, typ? Så kör vi så här kolsvart inuti. Wow, den var ju snygg, alltså. Oj, vad orange var. Jag har min lampa här hemma. Ni ser att jag sitter hemma idag, alltså. Så jag har inte samma bra studiobelysning som på kontoret, men... Jag kan sitta hemma och chilla, vilket är nice. Så att jag fick sitta lite små grejer, sitta och redigera lite videos på andra kanalen. Så det är skönt att vara hemma och göra det, än att vara på kontoret. Så att det kommer en video, ni ser jag spelar in det på torsdagen, bilen släpps idag torsdag. Så ni ser det på fredagen. Och på fredagen så kommer en video på min andra kanal. Jag hoppas att ni vill kolla in den. När jag körde mina längsta roadtrips med BRZ alltså. Det var riktigt nice. Men det blev en bra video tycker jag, den är så skön. Det var chill, det var bra känsla. Så den släpps i alla fall imorgon på eftermiddagen, typ såhär 4-tiden, 2-tiden, 5-tiden, där någonstans. Jag vet inte, jag tycker typ mer om den här bilen nu. Jag tycker fortfarande inte riktigt att den är värd 2 mille. För det hade... Där hör man ju i elmotorn, bara zup. Jag tycker fortfarande inte att den är värd 2 mille. Men... Jag är inte ledsen att jag har den. Fattar ni vad jag menar? Jag kommer inte sälja den. Jag kommer typ ha kvar den, jag vet inte hur länge, ett halvår, ett år. Så länge jag tycker den är snygg. För den är snygg alltså. I början så tyckte den, alltså formen på den är konstig. De hade kunnat göra lite mer, fattar ni? Tänk typ Audi R8, för den här bakifrån med vänsen, lite Audi R8-känsla.
med de här alltså. Tänk dig att de bara hade gjort lite mer R8 form. Det hade varit så snyggt. Kolla, för den är så fyrkantig. Det är bara samma sak där fram liksom, mycket så här vassa raka kanter. Jag vet, den hade kunnat vara rundare alltså. Den hade kunnat vara det. Men den är skön att köra, eller? Ja, men skön. Låt mig testa alltså. Än så länge har vi bara krockat in i det mesta alltså. Jag blir sideswipade på alla sätt och vis liksom. Jag gillar att ha fyra avgasrör på bilen. Det ser snyggt ut. Okej, men banter uppe. Vi testar ultimata testet. Alltså, ska vi ha en bra bil, ska kosta 2 mille. Då måste man kunna göra allting. Man måste kunna köra race med. Man måste kunna... Det här var en brandbil som... Eller en fire race, vad var det för någonting? En beach strandvakt, eller hur? 2 personer jagar där banter där som vaktar. Oh, spännande. Det måste jag åka på. Vi sätter på body armor. Ifall det är 2 personer vaktar och skyddar bountyn så... Rutan trasig. Jag vet att de följer efter bountyn som satan. Här. Jag vet inte vem som är vem, så jag börjar bara blästa. Jag tror det är Xander som är... Ja. Yes. Okej. Hur många tusen? 1000. Ja, vi drar. Jag behöver inte döda sista alltså. 1000 bounty igen! Nej, varför då? Varför får vi bara $1000 bounty? Jag köpte en bil för 2 miljoner. Jag försöker ju bli rik här. Okej, LGT ringer och säger att vårt lager är fullt. Det är någonting som vi vill göra. De senaste dagarna, senaste 3 avsnitt av GTA, vi bara pimpat bilar. Jag har några bilar kvar vi pimpa. Jag vill pimpa vår Everon som vi köpte. Jag vill jättegärna pimpa den här Asbo som verkar asfet. Det verkar typ vara den roligaste bilen att pimpa någonsin. Och sen har jag några till bilar jag vill köpa och pimpa. Men jag vill spela GTA. Så till nästa avsnitt så har jag... Alltså jag har en så bra idé. Jag tror det kommer vara så nice. Så vi ska se till att göra det. Det kommer vara dyrt dock. Och det har ingenting med bilar att göra, utan det har med typ så här boende situationer GTA att göra. Och det är ett så här stort beslut. Och det är inte det bästa beslutet. Alltså det finns anledning till att jag inte tog det beslutet förut. Men jag tror det kommer vara riktigt nice att ta det beslutet nu alltså. Jag vill inte avslöja något alltså. Jag kan göra det. Vi ska flytta till flygplatsen, all right? Jag är här och sitter och försöker vara så här mystisk. Jag orkar inte. Ni får se nästa avsnitt. Men jag tänker att vi ska flytta till flygplatsen. Det vore fett nice att köpa. Istället för att kolla, vi bor på Fort San Cudo nu. Vi bor här uppe, här är min hangar. Den är jättebra, jag älskar den. Det betyder också att jag får tillträde till Fort San Cudo. Och att jag kan gå in dit när som helst. Jag får inga poliser. Det är asnice, ni fattar. Men fattar ni hur grymt det vore ifall han crewmedlem är borta? Men fattar ni hur grymt det vore ifall vi bodde på flygplatsen där nere och så köper vi ett 10-platsgarage? För då kan vi alltid starta längst ner i stan. Nej, vem är Agge som är på? Jag hjälper mannen! Hopp! Hej, teamwork! Jag dödade alltså, sprängde honom. Alltså, kör han sin tuta. Vad är det som händer? Jag åker härifrån alltså. Jag kan inte tuta på honom. Double-teamad liksom. Men fattar det var nice att bo nere på flygplatsen. Ha alla flygplan, helikopter, allting så här, fixade, uppradade nere på hangaren. Så åker man ut ur sitt hus och så har jag 10-platsgarage som man ska köpa. Och så har vi jättenärt allting. Vi har nära till så här, Los Santos Customs. Vi är typ 1 minut bort för att komma till arkadgaraget och köra heisten. Och ni fattar, vi har så mycket... En till gammal, en Corvette! Varför har folk gamla bilar för? Det där är Corvette. Det var ju första bilen jag köpte i GTA. Den och Vackan, det var ju bilar folk körde för 5 år. Det här är ju en snubbe som har börjat spela igen, eller hur? Det där, vem är det? X-Galopsk. Han är level 28. Okej, jag vet varför. Det är för att alla bilar är billiga för honom. Det är det jag kanske. Level 28, kanske nyss har startat. Kanske därför han har så gamla bilar. Det är bra bilar alltså, men de är 5 år gamla. Så det är inte så många som har dem nu för tiden. Men jag tror det kan bli riktigt nice. Så har jag kollat in ett bra 10-platsgarage som vi kan ha. Så ska vi flytta dit massa bra bilar. Så här bara bra bilar vi kommer använda. Så det kommer bli svårt att välja ut dem. Men jag har några idéer än så länge. En sak jag kan säga dock. Den här överflöden kommer inte komma till det garaget. Den här överflöden kommer lätt vara en bil jag vill köra mer med. Och typ så här någon gång jag bara, oh, den här bilen. Men alltså det är verkligen så. Så här, oh, den här bilen finns. Den är snygg, men det är ingen bil som jag skulle rekommendera någon att lägga 2 miljoner på, men jag kan ärligt talat inte rekommendera det alltså. Den är riktigt, riktigt snygg dock i sina vinklar. Men den skulle kunna vara bättre. Skulle kunna vara bättre, skulle kunna vara snyggare och skulle kunna vara skönare att köra. Jag är inte jättekär i körningen på den alltså. Den känns inte helt hundra. Lite för lätt och sånt. Hörrni, tack så jättemycket för att ni kollat. Det var riktigt nice att GTA och hänger runt lite. Tråkigt att vi sålde grodan, men ja, 1,5 miljoner ni kan inte skylla på mig alltså. Ni hade ju säkert samma sak i snabbt en sån.
Vilket jag hoppas ni inte har. Alltså jag hoppas ni såg min video innan någon av er köpte den här grodan. Tack för att ni kollade, så hörs. Hej då.